Mitt namn är Nikola Petric. Jag går i andra året i Täby yrkesgymnasiet och är just nu på praktiken i Märsta. Linjen jag har valt är en tung mek för att mekanik intresserar mig redan som liten unge. Tung mek är en något annorlunda än vanlig bil. Just nu håller jag på att fixa in pappershållare och stämpelbord. Men när jag började här så fick jag med detsamma byta en hel bussmotor. Man måste tänka på att man behöver ett intresse för mekanik i sig. Och elektronik kommer man att behöva ännu mer, så det vore det också bäst att ha ett intresse med annars. Så måste man också bära saker. Till exempel en generator, den väger själv ungefär 20 kilo. För att till exempel sätet här måste man ta bort det helt för att svetsa metallet som har brytits av. Just nu får jag inte köra några bussar för att jag inte har något B-körkort. Men så fort jag har det så får jag köra innanför bussområdet.